Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Vi fortsätter att virka höst- och vinterhalsdukar på löpande band här på kanalen. Här har vi dagens projekt och det här är en långhalsduk. Även den här gången så använder jag av mig av garnet som är min favorit för tillfället. Och som jag använder i nästan varje video, just för tillfället i alla fall. Och det är då Creative Melange Chunky. Så här ser garnet ut. Ni har ju säkert sett det om ni prenumererar på kanalen. Men jag brukar åtminstone använda mig av olika färger. Det är ett väldigt ulligt garn. Det är 53% nyull, 47% akryl. Och virknålen som rekommenderas är 6-7 mm, men idag ska jag använda mig av en jättestor virknål. 12 mm, så den är dubbelt så stor än vad som rekommenderas helt enkelt. Det här kommer leda till att det blir ett lösare och mindre kompakt resultat. Men det kommer också bli liksom, allting blir större. Varje maska blir större. Och det kommer också gå mycket fortare att få liksom ett stort resultat så att säga. Mönstret som vi ska använda idag är busenkelt. Så det här är ju perfekt om man liksom är helt grön och typ inte vågar prova något mer avancerat mönster. Det här kan man inte misslyckas med. All right, som sagt, det här blir en lång halsduk. Och bredden är givetvis upp till er. Jag kommer att göra 12 luftmaskor här för att börja med. Och redan nu så ser ni ju hur lösa de här maskorna blir på grund av virknålens storlek. Så här ser det ut. Vi hoppar över 3 och går ner i den fjärde. Bakifrån. 1, 2, 3, 4. Och vi går ner på en gång. Vi ska inte hämta upp något garn. Och det här är en fast maska. Så inga stolpar idag. Fast maska. Okej, det som jag gör här, det är varannan fastmaska. Om man gör varje fastmaska, det är det enklaste mönstret man kan göra. Det blir, ja, inte i det här fallet då, på grund av den större virknålen. Men om vi skulle ha hållit oss till en virknål som är anpassad till garnet, så skulle det bli väldigt kompakt. Som sagt, jag ville ha ett löst resultat idag. Men som ni ser här så har jag inte gått ner i varje maska, utan jag har hoppat över och gjort varannan. Så jag hoppar över varje maska i raden under och jag gör en luftmaska mellan varje fast maska. Glöm inte att anpassa antalet maskor i den första raden så att det är ett udda antal. Eftersom ni kommer börja i den första och sen vill ni ha i den sista. Det är egentligen det enda som ni behöver tänka på. Förutom det så kan ni ju välja antal maskor själva. Så nu när jag gör rad 2 så går jag ju ner i såklart det här hålet som har blivit mellan varje fast maska. Så för att fatta sig kort, varannan fast maska och en luftmaska emellan. Vi har 2 luftmaskor för höjden varje gång. Egentligen så behöver vi bara en till fasta maskor. Men vi räknar ju med den här luftmaskan som ska vara emellan också varje gång. Nu är det ju så håligt så att det är nästan svårt att se skillnad på vad som är en fast maska och vad som är ett mellanrum. För att det är så jättehåligt. Så jag rekommenderar att ni använder er av ert ringfinger. Och liksom drar ut. Det blir väldigt, väldigt stretchigt också. Så ni liksom drar ut det på det här viset så att ni verkligen ser
var det största hålet är någonstans, så att säga. Och det, det är där det går ner. Och det här går ju jättefort som ni ser. Och det är ju på grund av att vi valde en jättestor virknål. Så för, vi förflyttar oss snabbt, varje maska blir väldigt stor och de här mellanrummen som vi har gör ju såklart att det blir liksom ännu större. Så som ni ser här, så om jag drar ut det på det här viset, då ser man de här mellanrummen, men när jag liksom släpper så drar det liksom ihop sig. Ja, jag sa ju att det skulle gå snabbt, jag är ju nästan klar här. Och det är en väldigt smal men lång halsduk och vi har massa olika färger här som är jättehärliga. Och som ni ser här så är man, nu syns det nästan inte, den har liksom dragit ihop sig så mycket så att det syns nästan inte att det är håligt. Så det här är ju superpassande till ett sånt här chunky garn som den här varianten är då. Det heter ju chunky om ni minns det. Ja, ni kan göra den här precis så lång som ni vill. Jag har virkat upp nystanet, för just de här, den här varianten på nystan är, det räcker till liksom ett medelstort projekt skulle man kunna säga, typ en halsduk eller en mössa eller och så vidare. Dock inte till liksom en gigantisk triangelhalsduk till exempel. Ta mig en sista titt här på maskorna. Ja, det här var allting för dagens video. Som sagt, busenkelt mönster. Så det här kan ni klara av själva även om ni är helt gröna när det kommer till virkning. Tack för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp om ni gillade den här videon. Och skriv i kommentarerna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Tack för idag och vi ses nästa gång.